Så här använder du din Free read ligatur från Lefreck till klarinett och saxofon. Klämma åt lite när man öppnar. Så man ta loss den sen, på den här lilla plastringen på insidan. Och så här ser ligaturen ut. Det är svart på ovansidan. Gjord av snörning, ett snöre som går in och ut genom alla de här ögonen på ovansidan. Lite som ett skosnöre egentligen. Och sen här, mitt i, och det här är den stora hemligheten då. Metallpaljetter som minimerar kontaktytan när man sätter på legaturen. För att på så vis undvika att klämma åt röret när den sitter på munstycket. För att använda free read ligaturen får du börja med att placera röret på munstycket där du vill ha det. Sen tar du ligaturen och trär det över röret och munstycket. Skjut ner paljetterna så långt du kan, eller tills du har dem ungefär där du vill ha dem. Skjut också ner överdelen samtidigt. Tryck den på plats på baksidan, justera, på framsidan så att paljetterna är ungefär i mitten och på baksidan så att de också, är, de också är ungefär i mitten här. Så är det klart. Så ser det ut så här när det är färdigt. Känner du att du vill justera tätheten på ligaturen, då måste du först ta loss ligaturen genom att göra de här rörelserna i omvänd ordning. Om man tycker att ligaturen känns för tät och det är väldigt vanligt när den är alldeles ny, då får man lossa på snörningen. Det gör man genom att först trycka in de här snörena i mitten. Tryck in dem. Så får man spelutrymme till att lossa på snörningen på andra platser. Följ snörningen, så ser du vart du måste trycka, vart du måste dra åt, för att göra de stora öglorna här under större och på så vis få en lösare ligatur. Sen får man alltid gå och justera i efterhand för man ser att liksom det böljar ut på onödiga platser och sådär. Genom att återigen följa snörningen och dra åt, trycka in, mata in där det behövs. Tills det har den form man vill ha, men med en lösare snörning om man ser det på, på snörena här i mitten att nu är det ju kortare. Så man har matat in över allt annat och nu är ligaturen lösare. Tycker man dock att ligaturen är för lös, då måste man göra tvärtom och strama åt snörningen. Det gör man då genom att trycka in snörena genom öglorna. Vi ser ju det är stora öglor med snörningen här uppe. Så matar man då in för att kunna dra åt snörena här längst upp och få en tätare snörning. Sen måste man alltid gå tillbaka, göra små justeringar. så att det inte är alldeles ojämnt som nu till exempel. Ett bra ryttmärke är oftast att placera metallpaljetterna i mitten först, sen ser man liksom hur den är åtdragen, vad man behöver dra åt mer, vad man behöver lossa för att det ska bli jämnt. Men i grunden så är det detta man ska göra för att dra åt och täta ligaturen. Om man föredrar att ligaturen ska spänna åt lite mer på ena sidan än på andra, då får man fördela om snörningen lite. Det gör man då genom att först vända ligaturen så att den här sidan med tre öglor, även mot dig själv. Sen tar du det här mellersta snöret och så matar du lite från ena sidan till nästa. Så har vi redan en ligatur med ojämn anspänning helt enkelt. Föredrar man en balanserad åtspänning, då går man åt andra hållet. Matar in till den kortare delen. Liksom. Så är snörningen redan jämnare. Justera alltid småställen här och där i efterhand, men det är så man bär sig åt. Allt det här verkar kanske lite pilligt i början, men det sköna är att har man väl fått in rätt inställning på snörningen, då behöver man sällan göra justeringar i efterhand. Den behåller liksom formen från ett speltillfälle till nästa. Så då är det bara att sätta ihop sitt instrument och börja spela. Vare sig man spelar saxofon eller klarinett och vare sig man använder den orangea free read-ligaturen eller den nya svarta ligaturen, så använder man ligaturerna på precis samma sätt och justerar dem på precis samma sätt.